Kör på tre. Kom igen nu. 1, 2, 3. Vad är det man gör? Vet du vart du la den eller? Nej, rakt ner. Till vänster, från andra sidan. Kom igen! Ensam! Ensam!
hela tiden ju. Säker du då nästa trecha? Samma kaffe. Fortsätt Dorje! Kom nästa! Fjorton!
Bra Jim, bra jobb! Ja, Zora! Låta prova Gustav! Bra Jim,
Bra David! Det är bra jobb, Flo, det är bra! Bra in, bra David! Ja, nu, nu! Höjde! Bra Armin! Bra jobb, Rasmus! Döp och satsa! Stor ett bara gudkar! Så jag snackar med Zora! Ryggen! Bra Toppe! Bra! Bra jobbat! Offside! Var det offside? Bra Rasmus! Bra Ryggen! Bra jobbat! Ja, det är
Bra fötte! Bra David! Bra David! Bra fötte! Det är bra! Bra in! Bra jobbat! Kom in! Det är bra gubbar! Bra! Bra in! Bra Rasmus, det är bra det! Bra Tobbe! Ja, det måste bli god ålder, kom igen! Daniel, det är ganska dålig Rasmus! Härlig kring! Ja, gött gubbar! Gött, gött! Bra snack! Skjut, skjut! Det är bra jobb gubbar, det är bra! Jag var inte han finnen, man! Daniel, finnen ska det vara! Bra David! Härligt jobb David! Du är dålig till David! Vänta bara efter matchen! Dålig, jag vet inte han. Bra Arvin! Bra Putte! Bra André! Bra jobb Tombe! Bra Rasmus! Härligt bra Rasmus! Bra Rasmus! Ja, det är bra André! Kom igen Rasmus! Rasmus! Ja, jag är bättre än dig! Bra jobb Arvin! Hela vägen André! Härligt jobb! Bra jobb André! Härligt jobb! Bra Tobbe! Hej! Hej! Bra Kristoffer! Oh!
Bra David! Bra! Arvid! Din Martin! Satsa! Andej Mario! Andej Mario! Hajde Dime! Projdi go Dime! Bra Rasmus! Jag skulle rädda honom.
Thank you.
Det är jätteengagemang idag. Precis så. Jag har inte mycket, jag har små småskavankiga grejer här. När vi håller i bollen så låt den gå, gubbar. Låt den rulla, låt den gå. Hela tiden. Okej? Okay? Thank you.
Kom igen! Upp! Kom upp med laget! Kom upp! Thank you.
fan. Come on.
Ah!
Hey,
Thank you.
Come on.
Hej! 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 H